så tycker vi att vi börjar med att toppa laget. Nämligen när Lars Lerin kommer hit till oss med en helt fantastisk, vidunderlig utställning. Som är unik för dig så vitt jag förstår det, därför att du har hängt den själv. Jag har läst i en mig närstående tidning. Konsthallschef eller konstmuseichef så är Lars Lerin den som man helst vill ställa ut, för han är Sveriges mest beundrade konstnär. Han är också älskad av alla och en var.